Men nu så har jag en plan. Om den ska funka måste jag vänta lite. Det är dags att vara en hjälte! Ja! Huh? Jag vet att ni är där inne, pyjamashjältarna! Men inte länge till! Fort! Vad har du för plan, Uglis? Vi ska stoppa tåget för gott! Och vi ska göra det tillsammans! Kattpojken, du hoppar upp och tar tag i lite grenar. Gecko, du kryper ner bredvid spåruppläggaren. Okej, Uglis. Sen är det min tur. Jag flyger ner grenarna till dig och du kan köra in dem i spåruppläggaren och stoppa spåren. Utan spår kan det här tåget aldrig fånga Romeos labb. Bra plan, Uglis. Jag tror det funkar. Så länge jag väntar på att ni två gör er grej först. Kör! Jonas-hjältar! Huh? Oj. Kom ihåg, Uglis. Ta det lugnt. Din tur, kattpojken! Jag bara, du vet, väntar. Ja! Okej, min spårutläggare! Mer räls! Mer räls! Superkattpojk! Ja! Min tur. Lugnt och försiktigt. Bra gjort, Uglis! Va? Sluta era pyjamaspack! För sent, Romeo! Gecko, stoppa den där spårutläggaren! Nej! Inga distraktioner den här gången. Du träffade nästan mig, mästare. Och sluta klaga och hjälp mig fånga henne! Bara lite fortare! Du kan inte fånga mig, robot! Laxande fjärdar! De fick Uglis! Jag måste distrahera Romeo tills Gecko stoppar klockan. Men mästare, jag hade redan fångat henne. Så du klagar igen? Det som är viktigt är att vi har saktat ner hönshjärnan. Tommy, om du kan, Romeo. Superkattfart! Sluta distrahera mig. Jag ska då sakta ner. Du igen! Du ska inte få distrahera mig den här gången. Det är för sent, pyjamashjältar. Nu ska jag sakta ner hela staden. Åh nej! Det är ett party allihopa. Åh! Nu blir det tryck! Supergeckomuskler! Va? Ja! Du klarade det, Gecko. Hur kom du dit då? Du är ju långsam. Jag må vara långsam, men genom att inte distraheras kunde jag komma upp hit i tid. Så länge som vi alla jobbar tillsammans, det är dags att bli en hjälte! Det här dansandet är okej. Men det är inte lika roligt utan en liten kattpojke. Men jag kanske kan krypa er mininjor också. Va? Sluta nu! Du vet ju inte vilka som är rätt knappar. Och du kan inte rikta krymparslangen. Det kan jag visst. Inte. Joho! Er tid är ute. Ge oss den där krympaslangen, skurkar. Krymp den där lilla fjärde hjärnan. Och ta den där ödlan, mininjor! Hjälp! Förbered er på att bli små, pyjamashjältar! Wow!
Ja! Tjoho! Jag är stor igen! Supergecko-muskler! Ja! Mini-ninjor, ta krymparen! Det är dags att bli en hjälte! Kom in, kattpacken! Kämpa! Ja, nu funkar det alltså. Man får sig ett skratt. Har de tagit scenen? Nu har danstävlingen verkligen fått problem. Och jag tycker lösa det problemet, oavsett hur löjlig jag ser ut. Det du borde ställa upp i är en komeditävling. Det är okej, kattpacken. Jag behövde ändå bada. Löjlig eller ej, här kommer jag. Snurrande tornado! Räddar vi dansen. Va? Va? Nej! Supergecko-muskler! Ni pittiga pyjamas-party-sabotörer! Låter aldrig mig ha kul! Vet du vad? Bra taktkänsla, måntjejen. Jaså? Så du säger inte bara det? Jag menar det. Visa dina moves. Hoppa på och avsluta med en snurrande tornado. Åh ja, jag gillar det. Kolla hur de kör! Kappbuggen kan verkligen snurra mig. Nu tar vi tillbaka allt i skolan. Måntjejen har superroligt. Så det är nog okej. Den där ödlan kan inte slå alls. Ja, så. Jag ska lyckas nästa gång. Du ska få se. Mini-ninja murbräcka. 1, 2, 3. Va? Jag är faktiskt stark nog. Gecko och sten krossar det. Den är fortfarande hel. Ett försök till. Oh, det här börjar bli lite löjligt. Och du menar att det inte var det när Nattninja gjorde sin svingelse från gatlykte sparksplitt? Jag har hittat den! Du ska få se att jag sönder den. Även om jag måste krossa den mot den tuffaste byggnaden i staden. Gissa vilken det är. Inte vårt högkvarter! Tänk om det går sönder! Vi kan inte vara pyjamashjältar utan högkvarteret! Du får inte göra så, Nattninjan! Jag trodde att du skulle förstå, Ödleben. Du har ju också försökt få sönder stenen. Hoppa! Ryska reptiler! Det här får inte hända! Åh, nej! Åh! Åh! Den är på väg mot oss nu! Men stå inte bara där och stirra! Flaxande fjädrar, det var nära. Nattninjan är alldeles galen. Och allt är mitt fel. Supergecko-muskler! Jag borde bett er om hjälp. Men jag ville ju bara visa att jag kunde odla även om jag inte varit med i den där klubben. Det är okej, Ugglis. Några idéer nu? Jag lyssnar, jag lovar. Tänker, tänker. De där frön är ju överallt. Oh! De flyger bara dit hur vinden blåser. Vänta, det är en jättebra idé, Gecko. Ditt vinden blåser dem. Allt du behöver göra är att få vinden att blåsa dem i rätt riktning. Jag vet vad vi gör. Men jag kommer behöva all trädgårdshjälp jag kan få.
Vad har du för plan? Följ med mig. Det är dags att bli en hjälte. Redo, Gecko. Det är dags för operation Ogräsvind. Varenda frö. Jasså, då tänker jag odla lite fler. Vi provar med din idé. Vanliga plantor älskar ljus och vatten. Det kanske det här hemska monogräset inte gör. Ja! Jag vet, men det är bara måntjejens fel, inte mitt. Vad är rödleben? Vill ha go-kartet, men kom och ta den då. Ruska reptiler, jag kommer. Oj! Gecko, du träffade högkvarteret igen. Oh-oh, du verkar ju ha fångat mig. Hennes månbräda är under go-karten. Ja. Åh nej! Det kommer falla! Uggleving-ving! Du trodde väl inte att jag lämnade månbrädan hemma, eller hur? Oj! Superröda grej! Åh nej! Högkvarteret! Var det på grund av mig? Kappåken! Jag kan inte hålla uppe längre! Håll ut, Douglas! Jag kommer! Kattvrål! Du tänker väl skylla på mig nu igen, Ödleben? Nej! Jag måste sluta skylla på dig nu. Det här är inte ditt fel. Det är mitt. Det är dags att bli en hjälte! Och hjältar tar på sig skulden för sånt de gör. Och grejare. Supergecko muskler! Det är mitt fel att morgontjejen har Camerons go-kart. Jag glömde den ute igår natt. Det är okej, Gecko. Vi hjälper dig få tillbaka den. Och jag tror jag vet hur. Han har rätt. Jag var inte bättre än han är. Nu gillar inte mina minioglisar mig. Vagnen är borta och allt är mitt fel. Det är okej. De gillade att vara minioglisar först. Och de var definitivt arga på nattninjan. Så de kanske fortfarande kan hjälpa oss. Men hjälp oss att få jobbet gjort, inte hjälpa mig ha kul. Det är dags att bli en hjälte! De kommer aldrig göra som du säger. Mininjor, förlåt mig. Jag är verkligen ledsen. Jag är inte er ledare. Jag är bara någon som behöver er hjälp. Åh, buhu. Skippa snyft historia, Pippi. Lyssna inte på henne. Jag är er ledare. Va? Vad händer? Jag är för tunga. Alla ni hoppa av nu! Gick det bra?
Försiktigt, jag kör här. Även utan trumma kan jag leda er bättre än honom. Men då kör vi, kattpojken. Det är dags att bli en hjälte. Nu fixar vi paraden. Superkattspark! Va? Mininidor, i formation! Nu ska vi se vem som är bästa paradledaren. Ha! Du har inte ens någon trumma. Hjältar behöver inga trummor, nattninjan. Inte när de har supermoves som de här. Kom igen, pyjamashjältar. Nu trummar vi igång den här paraden. Ja! Va? Och vänster och höger. Snurra och backa. Och gör en åtta. Och salto mot tal. Minilinjor, var beredda? Ja! Sluta, minilinjor. Va? Det är mina minilinjor, inte era. De följer bara den bästa rytmen, nattningen. De här kretiskvättarna kommer stoppa er för oss. Om inte jag får leda paraden, ska ingen det! Parad! Stegvändning! Ställ upp! Jag behöver inte min trumma för att leda paraden, men jag tänker ändå stoppa dig från att ta sönder den. Ni är pyjamashjälten förstörd. Kul, du är... Vad håller han på med nu? Vi tar honom. Det är dags för min stora räddning, pyjamashjältarna. Kom nu! Bara. Det här är helt nytt. Och det är verkligen min bästa idé någonsin! Och du har redan använt nätet också. Åh, men jag har inte sett hela bilden än. Psst, hur fungerar den? Åh, ja! Jag gillar inte vad det här är på väg. Jag tänker skjuta iväg er med slangbälla mot högkvarteret. Ni fastnar där och så tänker jag mig ännu mer klet. Ni pyjamaskvättar kommer att sitta fast där för evigt. Allt det här är mitt fel. Vi hade inte hamnat här om inte jag hade försökt göra någon slags superräddning. Vi kommer behöva hjälpas åt för att komma ur den här kletiga situationen. Det är dags att bli en hjälte. Fort, Gecko! Få loss oss! Supergeckomuskler! Ja! Det är din tur, Ugglis. Det är dags för lite högtflygande lufttrick. Ska bli superuggevingar! Och nu den bästa superräddningen av alla. Och vi gör den tillsammans! Ugglis, nu! Du, Nattninja! Här kommer vi! Men det är omöjligt! Vad sägs om lite pyjamas? Även utan trumma kan jag leda er bättre än honom. Men då kör vi, kattpojken! Det är dags att bli en hjälte! Nu fixar vi paraden! Superkattspark! Va? Mininidor, i formation! Nu ska vi se vem som är bästa paradledaren. Ha! Du har inte ens någon trumma! Hjältar behöver inga trummor, nattninjan. Inte när de har supermoves som de här. Kom igen, pyjamashjältar. Nu trummar vi igång den här paraden. Ja! Va? Oh!
ninjor, inte era! De följer bara den bästa rytmen, nattninjan. De här kletiskvättarna kommer stoppa er från oss! Om inte jag får leda paraden, ska ingen det! Parad! Stegvändning! Ställ upp! Jag behöver inte min trumma för att leda paraden, men jag tänker ändå stoppa dig från att ta sönder den. Ni är pyjamashjälte förstört. Vad synd att vi inte gjorde vårt move. Jag vet. Du hade rätt, kattpojken. Jag var rädd för att det skulle bli fel. Men vi hade hjälpt dig. Det var för pinsamt. Men vet du vad? Jag vet inte om jag hade förstått våra trick. Alla linjer var allt. Förvirrande. Därför ska vi lägga till någonting. Det här! Va? När vi är i position gör vi ett tecken och sen gör du din hjulning. Jag önskar att jag sagt sanningen. Romeo hade aldrig sett oss komma. Inte nu heller. Du kan vara säker. Vi gör vårt move. Det är dags att bli en hjälte! Supertåg, gör en grej. Romeo stan, var beredd att födas. Attack! Du, Romeo! Du kommer för sent, kattsandspojken. För världen är min! Här borta, Romeo! Ödleben. Det vore enklare om alla kom på samma gång. Då slapp jag förklara igen. Du kommer för sent. Men vad gör ni med era händer? Flygande hjulning! Precis som du! Vi kom faktiskt alla på en gång. Din plan är över. Nej! Men jag ville ju tänka. Kattpojken! Att fylla tanken med mer mål. Målkraften! Gör mera mål! Och stoppa ner dem i tanken! Hjälp oss! Jag kan göra det. Jag hatar att bli blöt, men inte lika mycket som jag hatar att svika mina vänner. Det är dags att vara en hjälte! Superkattbarn! Jag kommer, pyjamashjältar! Snabbare än blixten! Oj, den fantastiska kattpojken springer under molnet! Oj, och får de alla att följa efter honom! Va? Vänta! Vad håller du på med? Om jag ska bli blöt, molntjejen, ska du det med. Jag blir våt! Oj! Nu måste jag bara få tillbaka allting. Men! Ja! Det funkar! Oj! Gecko, fort! Hjälp mig bli av med molnen i tanken! På väg, kattbaken! Supergecko-muskler! Vi gjorde det! Alla moln är borta! Och vi räddade solskenet! Ge tillbaka den där! Nej! Stoppa den stora roboten i lilla kissens framfart! Bind fast dem nu! Ingen fara! Min flashflip räddar er! Men det är inte ens en riktig superhjältegrej! Det finns bara i serier! Flossy Flash! En kick och crash! Skynda på, Uglis! Dags att slänga dig i återvinningen! Robot! Nej! Släpp mig nu! Åh nej! Vilken värdelös flashflip! Uglis, är du okej? Ja,
Men förlåt mig. Varför försökte jag vara Flossy Flash? Jag är Ugglis. Nu kan Romeo ta stadens mest värdefulla böcker. Jag har dem redan! Och snart är de fulla av bilder på mig. Fort! Stick efter dem! Vi kommer efter i kattbilen! Okej, den här gången använder jag mina ugglekrafter. Det är dags att bli en hjälte! Varför behöver hon sin Flossy Flash-bok? Uggleblick! Okej, en liten fågel viskade att ni är... där! Kattbilen, göm dig! Bra timing. Här, gå bakom de där två träden och spänn dig hårt. Nära marken. Om vi ska kunna stoppa Romeo kommer vi behöva stoppa hans robot först. Men nu då, Ugglis? Nu ska den fantastiska Ugglis använda sina egna superkrafter. Först, superugglevingar! Sen, uggleblick! Woho! Titta, Romeo! Än har du inte tagit min favoritbok. Va? Ta den, robot! Du måste försöka bättre än så. Jag börjar få till det nu. Nej, det gör du inte. Varje gång du studsar så... Men vad gör du, din konstiga kissekatt? Kattpojken, låt mig få ta dosestiltan. Jag kan stoppa Romeo med den. Nej, Gecko. Bara jag. Kattpojken. Okej. Om du inte låter mig ta dosestiltan så tar jag jetpacket istället. Nej, Gecko! Och försiktig! Jetpacket är verkligen farligt! Nej, men... Få inte ha sönder mitt jetpack, din lopande ödla! Åh, nej! Nu kan Gecko verkligen göra illa sig! Han borde ha fått använda dosestyltan! Kattpojken! Yeah! Ingen fara, Ugglis. Jag ska befria dig. Oj! Oj! Äntligen! Superugglevingar! Oj! Hoppsa! Det där jetpacket är ganska svårt att... Ha! Äntligen har jag mitt jetpack! Nu kan jag börja ta över världen! Okej, ska jag börja med min skyslämskrapa? Eller kanske pressa tronen? Åh, vänta! Jag skulle ju använda stankpuffaren! Jag är fantastisk! Men vad ska vi göra nu? Jag har en idé!